Okej, det är så här att på grund av coronaviruset som sprids över hela världen så kommer jag inte att dansa på stora ställen eller överhuvudtaget. Alltså kommer inte jag att dansa ute någonstans på 2 veckor nu. Så inte vecka 12 och inte vecka 13. Och detta på grund av att de äldre och jag har också någon i min familj som är i riskzonen. Så att då har man inte så mycket val utan då får man helt enkelt se till att sköta sig. Och nu så ringer klockan här. Ja, så jag får avsluta här och ta hand om den. Så sorry, ingen dans på 2 veckor. Hoppas att fler kommer göra detta och hjälpa hela världen att gå i karantän på vårt bästa sätt.